Company. Oj, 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 oj. Jag är faktiskt ändå lite orolig för Stig. Ja, det är nämligen så att vi fyllt på hans minne med Astrabakylen. Men vi tog lite för mycket. Sån här supergenialiskt megaminne. Och Stigan vart ju alldeles flipprig. Ja, det går ju att fixa tillbaka det till normalt igen. Men det ville ju inte Stigan. Nej, han var ju så jätteglad över att ha fått minne. Och hej Stig! Ska du på maskerad? Känner jag dig? Ja, ja, det är klart att du gör. Vi har ju känt varandra länge. Hur står det till, Stig? Stig? Heter jag Stig? Nej, du heter inte Stig. Du heter Pucko. Ja, hej. Hej, Pucko. Ja, men Stig, vad skön. Ta bort den där burken från huvudet. Du heter Stig. Har du glömt bort vad du heter? Ja, jag har tappat minnet. Jaha, men hur hittar du hit då? Jag gick upp för trappan här och chansade och så såg jag en konstig figur och det var du. Hörru du, konstig figur, det kan du vara själv. Men var inte rädd, det går att få tillbaka ditt gamla minne. Du är bara nog lite överansträngd skulle jag tro, Stig. Ja. Och min pappa han varnade mig för att leka med minnet. Jag glömde bort det bara. Ja, så du kan hjälpa mig, unge man? Jag heter Hilbur. Vi är väldigt goda vänner, du och jag. Sen lång tid tillbaka, du jobbar på bank, Stig. Åh, så trevligt. Unge man, du kan hjälpa mig. Vad sa du att du hette? Det är ingen idé att försöka tala med dig. Kan du hoppa in i Astrabakylen bara så snackar vi lite grann senare? Astrabakylen. Ja. Det är den här tunnan som står här. Ja. Mm. Och så ser du att bredvid den lila knappen så står det dåligt minne, lagom minne, superminne och sen sån här supergenialiskt megaminne. Jaha. Ser du det? Trycker du på just lagom det. Minne? Ja. Tryck på knappen med lagom minne. Klarar du av det, Stig? Då trycker jag på knappen till lagom minne. Bra. Hoppas det går bra det här nu för Stickan. Hur känns det? Hej, hej Hilbur. Åh! Jag är mig själv igen. Är det du, Stig? Ja. Var jobbar du någonstans? Jag jobbar på bank. Var är du nu någonstans? Dum du är. Jag heter Stig och jobbar på bank, det vet du väl. Åh, vad skönt. Välkommen tillbaka. Jag var så orolig för dig. Tack. Ja. Puff! Vilken tur alltså. Du måste ha en riktigt bra tjockskall i huvudet för att klara av såna påfrestningar, du. Du, jag känner mig lite yr i huvudet. Mm. Men det skulle vara kul att spela lite Memory. Ja, men det kan vi göra. En gång till. Ja, visst. Ja. Mm. Varför har jag stövlar på mig för? Du, Stig, jag måste fråga en fråga. Ja. Tycker du att jag ser ut som en konstig typ? Nej. Puh, vilken tur. Var fick du dig ifrån? Det var någon tokig fågel som viskade bara. Ja. Nu ska vi se. Nu ska det blir skönt att få vinna igen, tycker jag. Ja, du vinner jämt det här spelet. Ses imorgon. Jag tror jag har dåligt minne faktiskt. Det gör ingenting, Stig. Tycker om dig för det. I alla fall. Hilbur Company.